Bingolotto presenteras av Volkswagen personbilar, fritidsresor Blue Village familjehotell vid stranden, lekmer.se leksaker, barnkläder, baby- och barnprodukter på nätet och önskefoto fotoböcker på nätet. Välkomna till Bingolotto. Ni som såg miljonspelet i kvällens Upp till miljonen vet att Anita vann 1 miljon kronor. Anita, har du landat? Inte riktigt inte. Har du förstått att du har blivit miljonär? Jag har ju en aning, men det är inte riktigt att jag greppar den inte. Nej, men 1 miljon går härifrån med ikväll. Ja, stort grattis än en gång. Och du är faktiskt inte den enda som kommer vinna ikväll. För jag har nämligen laddat upp med massa spännande spel. Någon kommer att vinna en resa till Thailand. Ni kommer att få träffa bilfrälste Stig. Och på scenen står den fantastiska Martin Rolinski. Ja, publiken, vad är det vi brukar säga i programmet? Missa aldrig Bingolotto! Nej, det gör vi aldrig. Nu kör vi. Ikväll kommer Marie att låta ut mat, inredning och resor till bland annat soliga och avkopplande Jamaica. Någon kommer att vinna en Volkswagen CC i bilduellen och bakom luckorna ligger bilspelet och färgfemman där toppvinsten är 1 miljon. Och i kvällens första bingospel finns det chans på en matig gourmetkryssning, ny hemelektronik, en valfri resa för 15 000 kronor samt en Volkswagen Golf för över 200 000 kronor. Det är ju inte vilken dag som helst idag. Det är ju fars dag. Så grattis till alla papper där ute. Och speciellt grattis till dig, pappa. För jag vet att du sitter och tittar nu. Så hej, hej. Det är så här att vi har väldigt många fina vinster ikväll. Och vill ni ha chans på någon av dem så måste ni ha en lott. Och har ni inte hunnit skaffa någon så kan ni göra det nu på bingolotto.se eller så laddar ni ner vår Bingolotto-app. För bland annat ikväll så har jag som precis för några veckor sedan samlat ihop 10 av mina favoritvinster. Och de 2 första, det är mat för 10 000 kronor samt en resa till Lanzarote värd 15 000 kronor. Jag har faktiskt aldrig själv varit på Lanzarote, men jag vet att det ska vara jättefint. Och nu får ju någon av er chansen att åka dit. Och jag kommer under kvällen att lägga till flera vinster till den här vinstpotten. Och det sammanlagda värdet kommer att bli 85 000 kronor. Det är inte illa. Och vill du ha chans på detta så måste du ha en lott och då kan du ringa 099 315 80. Nu så ska vi spela bingo så ni får plocka fram era brickor. Och kollar ni på dem så ser ni att ni har fått 3 stycken förmarkerade rutor. 3 stycken frirutor. Vilket innebär att det blir enklare än tidigare att få bingo på just de raderna. Nu kör vi. Lycka till! Bertil 6, en enkel sexa. Gustav 55, femma femma. Ivar 21, 2 etta. Precis på de raderna där du har en friruta så behöver du bara 4 nummer. Ja. Olof 67, 6a, 7a. Bertil 13, 1a, 3a. Ivar 28, 2a, 8. Det var ju ändå
43 där. Ja, det kan gå bra då. Eller? Ja, verkligen. Ja. Niklas, 43, 4, 3. Det är båda gott. Bertil 1, en enkel etta. Jag har 2, 3. Ja, jag har faktiskt en 4. Jaha, ja, jag vet. Okay. Gustav, 51, 5, 1. Har ni 4 där borta? Var det någon som fick bingo här nu? Ivar, 26, 2, 6. Ja, det fick jag också en 4. Får ni bingo, ring 099 432 32. Bertil 8, en enkel 8. Jaha. Olof, 73, 7, 3. Niklas, 41, 4, 1. Gustav, 46, 4, 6. Där blev det bingo. Ivar, 24, 2, 4. Oj, vad mycket bingo det blir här. Yeah! Ivar, 16, 1, 6. Bertil 2, en enkel 2. Niklas 40, 4, 0. Olof 71, 7, 1. Gustav, 49, 4, 9. Ivar, 25, 2, 5. Olof, 69, 6, 9. Gustav, 47, 4, 7. Där levde bingo. Och är du en av de 18 343 som har fått en fullmarkerad rad, så ska du ringa 099 432 32. Så kanske du får öppna någon av mina 6 luckor. Och bakom luckorna så finns det färgfemman och bilspelet bland annat. Så har du fått bingo, ring 099 400 32 32. Nu har jag faktiskt några fler grejer som jag ska slänga in i den här vinstpotten som jag har. Jag lägger till en TV värd 10 000 kronor, ny inredning, blommor för ett helt år och sportprylar för 2 000 kronor. Och vill ni ha möjlighet att vinna dessa vinster så ska ni ringa 099 315 80. Och sedan tidigare så finns det en resa till Lanzarote värd 15 000 och mat för 10 000 bland annat. Och den totala vinstsumman kommer ju bli 85 000 kronor för de här 10 vinsterna. Och vill du vinna dem så ska du alltså ringa 099 315 80. Han har studerat på automation- och mekatronikprogrammet vid Chalmers tekniska högskola här i Göteborg. Vad det nu kan vara för någonting. Men han är ju inte här för att hålla något föredrag, utan han är här för att sjunga. Mina damer och herrar, ge en jättevarm applåd för Martin Olinski. Deep down inside there's a feeling, there's something I just have to know. My friends tell me I should stop dreaming, that I have to learn to say no. I need to know, are you gonna set us free? I need to know, if this time is for real. I need to know, need to know, need to know. Whoa, tell it to me, baby. Yes or no or maybe. We are falling in another. Whoa, follow every motion. World is in commotion.
Tack snälla Martin. Va? Vilken kille du är. Får säga tack detsamma, men det blir jättefel. Tack. Och tack till bandet också under ledning av Mattias Bylund. Yeah! Och nu är det någon som har ringt in som har fått bingo, så jag säger välkommen. Vem är du? Ja, det här är Andreas Esgörs. Hejsan Andreas. Hej. Var ringer du? Vi pratade för 2 veckor sedan, du och jag. Du skojar. Nej, för det här är ju helt otroligt vilken flyt jag har. Men alltså vet du, jag känner ju igen din röst. Vad var det du vann för någonting för 2 veckor sedan? Jag vann 100 000 repor. Va? Vilken turknutte du är då? Ja, det här är helt otroligt. Alltså spela bingolotto säger jag bara. Åh, vilken ambassadör du är. Ja, det är klart. Ja, det här är ju, alltså det är, ja, helt otroligt. Men du, ska vi se vad du vinner ikväll då, helt enkelt? Ja, det vore väl himla roligt att se. Ja. Spännande. Ja, Andreas, vi kikar. Ja, det gör vi. Nu håller jag på att halka på all guldkonfetti här också, det har ju varit just snyggt. Du, ja. Vi har ju 6 stycken luckor, jag behöver för sig kanske inte förklara det här för dig, för du är ju veteran. Ja, precis. Ja. Du får helt enkelt välja en lucka, vilken vill du ha? Ja, jag tog ju 3:an sist, vi tar väl 3:an igen då. Ja, vi kikar. Ja, det gör vi. Du ska få ut och resa ännu mer. Nej, det är... Oh my god. Ja, det är helt otroligt. Ja. Andreas, ska vi se var du hamnar nu då? Ja, vad spännande. Ja. Vi har 5 stycken resmål som finns här bakom. Du ska hitta ett par. Vilken siffra vill du börja med, hörru? Ja, jag kan börja med nummer 3 igen då. Jag tuppar av. Vi börjar med Lanzarote för 15 000. Ja, för det, ja. Ja, vi fortsätter. Ja, vi kan ta 7. 7? Ja. Där hade vi Jamaica för 75 000. Åh, ja, ja. Mm, nu då? Ja, vi ska väl chansa på att den kanske finns på 6:an då. Du, det blir Lanzarote för 15 000 av det. Och om inte jag minns helt fel så tyckte du om att resa en del, va? Ja, visst gör jag väl det. Jag har precis köpt en ny resväska här idag också, så det är ju klockrent. Det kan inte bli bättre, hörru. Nej, det är helt otroligt. Grattis Andreas, och det verkar ju som att vi kommer höras igen. Jag hoppas det, håller tummarna. Ja, jag med. Du är ju uttrevlig. Ja, men vad härligt. Ja, du också. Ja, tack så mycket. Ha det bra. Hej då. Tack och tack. Hej, hej. Jag säger hej och välkommen till Bingolotto. Vem är jag pratar med? Det är Anders Johansson, Uddevalla. Hejsan Anders, så är du från Uddevalla. Jajamän. Hur står det till med dig då? Det är bara bra. Vad härligt. Nu i alla fall. Ja. Vi har 5 luckor kvar här. Vilken vill du ha? Jag vill ha nummer 6. Nummer 6. Ska vi kika? Jajamän. Du ska få spela bilspelet. Ursäkta. Vad sa du? Ursäkta. Du ska få spela något som heter bilspelet. Du har chansen bilspel. Att vinna... Ja, bilspel. Du kan vinna en bil eller kontanter nu. Okej. Vi har här ett spel och jag har vänt upp 5 luckor för jag vill hjälpa dig lite på traven för jag vill gärna att du vinner en bil. Det gäller att hitta ett par. Och det finns kontanter och bilar bakom alla luckor här. Okej, då ska vi se. Ja. Då tar jag nummer 10. Nummer 10. Du vinner en bil! En bil? Ja! Åh, herregud! Du vinner en Sirocco! Värd 287 000! Herregud! Än du, har du någon bil sen innan? Ja, jag har en 2 bilar. Nu har du en tredje! Jajamän! Vilken trevlig söndagkväll det här blev. Ja, det var den bästa söndagen jag varit med om. Ja, vad skönt att man har kunnat bidra till det då. Ja, det är jättebra. Ha en jättetrevlig kväll. Det är kram samma, på det dig. Hej då. Hej. Ja.
Nu är det faktiskt så här att det är dags för kvällens andra bingo. Och nu har ni bland annat chansen att vinna det här. I bingospel nummer 2 finns det bland annat mat för 5000 bland raderna. Dessutom ny inredning för hemmet, ny köksdesign för köket samt en resa precis vart du vill för 25 000 kronor. Toppvinsten är en plats i bilduellen där någon alltid vinner en bil. Ivar 20, 2-0. Ja, nu får du börja om, ja. Martin. Du tänkte att du kunde fortsätta på gamla brickan. Ja, jag tänkte det. Det här är också praktiskt. Bertil 15, 1-5. Niklas 33, 3-3. Olof 66, 6-6. Niklas 35, 3-5. Gustav 52, 5-2. Du ska sjunga med för oss, Emma. Ja, om det går bra. Hade jag tänkt sjunga min nya singel. Ja, vad trevligt. Men det är bara om det är okej för dig alltså. Gustav, ja. 51, det är jätteokej. Ja, 5-1. Jag vill väldigt gärna att du sjunger. Får jag sjunga 3 låtar om jag får bingo då, eller? Jag ska se vad jag kan göra. Ivar 21, 2-1. Annars får vi ta det på webben eller någonting. Ja, men där kan man spela in många låtar som helst. Det är jättebra. Bertil 8, en enkel 8. Gör inte det? Bertil 4, en enkel 4. Går det bra för dig då, Mattias? Nej. Olof 68, 6-8. Niklas 44, 4-4. Ja, oj, vad händer nu då? Nu har jag 4 här. Oj, vad behöver du? Jag behöver en Bertil 14, tack. Okej. Okay. Du beställde det. Ja. Men du får Gustav 54, 5-4. Var nästan. Ja. Det var en 4 med. Precis, precis. Ja. Tack för det, Marie. Nu vart det Bertil 10, 1-0. Olof 70, 7-0. Jag vinner bara 100 spänn på det. Det hade varit kul att få det. Bertil 7, en enkel 7. Vart du sugen på att vinna bilen när du såg? Ja, nu kan jag, en Ivar 18 hade suttit fint. Ja, men titta, du skulle vinna 500. Ja. Ivar 22 vart istället. Tack för 2, det. 2. Mm. Jag försöker. Ja, jag förstår. Mm. Du är bara programledare liksom, du kan inte göra så mycket mer än det. Mer makten så här, nej, har jag inte. Ivar 24, 2-4. Var inte du skulle ha? Nej. Nähä. Bertil 14. Ivar 18. Du får lyssna lite bättre, Marie. Niklas 31, 3-1. Får ni bingo så ska ni ringa 099 432 32. Olof 72, 7-2. Där blev det bingo i studion. Grattis. Bertil 2, en enkel 2. Kan man få bingo lodrätt? Nej, nej, tyvärr. Ivar 30, 3-0. Olof 61, 6-1. Mer bingo, grattis. Gustav 49, 4-9. Ni såg precis Anita som blev miljonär ikväll. Olof, 69, 6-9. Gustav, 55, 5-5. Nej,
alla fick bingo förutom mig. Alla suckar här. Men det blev bingo vare sig ni vill eller inte. Och är ni en av de 18 330 som har fått bingo, ring 099 432 32 så kanske du får öppna någon av våra luckor. Fyra luckor finns kvar och någonstans så finns färgfemman. Så sätt igång och ring om du har fått bingo. Nu så ska ni plocka fram era lotter igen och ni ska kolla på ett serie- och lottnummer. Det är dags för Du väljer vinsten. Får du pengar ikväll går det bra att välja nya verktyg till hemmet, god mat, nya möbler eller vad sägs om en solig resa till Jamaica. Eller så renoverar du hela köket till ett värde av 100 000 kronor. Det här är bara ett axplock. Det finns fler vinster i vinsttidningen på bingolotto.se. Vill du välja vinster för 75 000 kronor ska du ha följande serie- och lottnummer. 4 586 15 037 och vill du välja vinster för hela 100 000 kronor ska du ha följande serie- och lottnummer. 4 582 59 447. Grattis till er! Jag har faktiskt några vinster kvar som jag ska slänga till i min vinstmix. Och nu lägger jag på leksaker till barnen, ny köksdesign och en resa till underbara New York för hela 25 000 kronor. Och sedan tidigare finns det bland annat en resa till Lanzarote, ny inredning och en TV. Och är ni sugna på att vinna allt detta så ska ni ringa 099 315 80. Alldeles strax så är alla de här vinsterna värda 85 000 kronor. Det enda som fattas det är 100 stycken Sverigelotter. Alltså 100 stycken. Jag håller 8 stycken här så ni förstår hur många 100 är. Och de här ska ni ju såklart skrapa. Och skrapar ni riktigt bra och har tur så kan ni vinna upp till 125 000 kronor i månaden i 5 år. Va? Så här kan ju bli hur mycket som helst egentligen. Så vill du vinna mina vinster, ring 099 315 80. Nu så ska ni få träffa en sann bilentusiast. Stig Karlsson från Ulricehamn som för ett tag sedan fick sin absoluta drömvinst. Motorer, motorcyklar, mopeder, vespor, allting. Ja, bilar har varit hela, det har varit en del av mitt liv hela tiden. Jo, jag har ju en gammal Opel Kadett LS Coupé 71. Jag har haft den i alla åren. Och bilen har gått lite mer än 8000 mil så att den är på 42 år så den är helt underbar. Man vill uppmärksamma när man kommer. Ja, det var ju fantastiskt att det blev som det blev just på Bingolotto. Jag satt i en söndag kväll så kom det upp en text att alla med bingolott skulle få ringa in på en bil. Och jag tänkte, jag får väl göra det. Du har vunnit en bil, den här som står här. Ja. Jag blev så snopen för jag var inte förberedd på överhuvudtaget. Ja. Och samtidigt upptäckte jag att jag hade dubbellott. Så jag sa till henne, jag har inte vunnit en bil, sa jag, för jag har dubbellott. Jag har vunnit 2 bilar. Och alltså som en bilmänniska blir man ju helt perplex. Jag fick en chock. På. Det var fantastiskt. Var skulle jag? Jag behövde inte 2 bilar. Jag fick till priset utav de båda bilarna köpa mig en bil. Och lyckan var ju att komma ner till bilfirman och beställa olika saker på en bil. Vilken känsla det var att sitta där. Automat, diesel, fina fälgar, backkamera och olika saker i den här bilen. Så startade den och inte behöver man nyckeln. Det här har inte en aning. Och hur den funkar, det vet ju katten. Det är så mycket knappar och sånt i bilen så jag får lära mig det nu. Kan man ha det så fint i sitt liv. Vad är det här för någonting? Ingen aning. En bil med extra allt. Alltså jag minns det här för det här var mitt första program och Stig var min första bilvinnare. Stig, du får ta det lugnt i trafiken och grattis än en gång. Jag säger hejsan och välkommen till Bingolotto. Vem pratar jag med? Sven Johansson. Hejsan Sven. Hejsan. Var ringer du ifrån då?
Jag ringer från Gällivare. Från Gällivare? Jajamän. Och har det börjat snöa där uppe än? Någonting? Ja, vi har mycket snö här. Väldigt mycket snö. Ni har det. Hur många centimeter är det nu? Ja, det är jag skottar. Så ligger vi på en 25 centimeter. Klar. Vi ligger lite i lä här nere, du. Jajamän. Vad har du gjort idag? Ja, jag har jobbat hela dagen och så har jag kommit hem och ätit tårta här. Och, och så börjar jag spela bingolotto. Ja. Du, det är ju fars dag. Det är därför du äter tårta. Jajamän. Du har blivit firad. Det har jag blivit. Det låter bra. Du, vi ska se om vi kan få till någon bra första present till dig också. Ja, det vore ju kanon det. Ja, vi har fyra luckor kvar. 1, 2, 4 och 5. Vilken vill du ha? Då tar jag... 1, 2, 4 och 5. 5? Femman, ja. Mat för 20 000 kronor! Sen. Ja, men det får inte illa. Eller hur? Nu kan du laga mat, du kan äta mat och du kan ha trevliga middagar och så. Va? Toppen. Man får mycket mat för 20 000. Jajamän, mycket bra. Grattis och ha en fortsatt trevlig första. Tack så bra, ha det gott sen. Hej då. Hej då. Hej. Och det ringer på här och jag säger hejsan. Vem är du då? Ja, jag heter Jonas och ringer från Bromma. Hejsan Jonas, från Bromma. Ja, det är bra det. Du, vad har du gjort idag då? Nej, jag har inte gjort så mycket. Jag har varit på barnkalas hos grannen och ja, mest bara tagit det lugnt. Okej, har du blivit firad på fars dag idag? Nej, jag har inga barn än så att, det har inte blivit. Jag bara tänkte så här, barnkalas, men du kanske brukar hänga på barnkalas? Och... Ja, när grannen, du vet, man har bra kontakt med sina grannar i huset. Så. Det låter fint. Då blir det så att man får gå där också. Ja, det... tårta. Ja, men man ska snylta lite ibland. Tårta är gott. Ja, ja, exakt. Du ska få välja en lucka. Ja, vad trevligt. Jag tror jag tar nummer 2. Nummer 2. Där har vi julkalendern. Oj, vad trevligt. Ja. Det här, Jonas, är alltså vår julkalender och vi började med den förra veckan. Okej. Och det är som en vanlig julkalender. Du får välja en lucka och bakom finns någon slags vinst. Ja, vad trevligt. Ja, vilken vill du ha? Det är bara ett nummer som har gått. Så du kan nästan ta vilket som helst. Jag tar nummer 22. Nummer 22, där har vi den. Hemelektronik för 15 000 kronor. Oj, vad trevligt. Tack så mycket. Ja, jättefint. Du kan köpa någon läsplatta eller tv-apparat eller Blu-ray-spelare eller DVD-spelare eller vad du vill. Det låter alldeles utmärkt. För 15 000. Tackar för det. Ha det jättebra, ha en trevlig kväll. Tack så mycket. Hej då. Nu är det faktiskt dags bara en minut kvar för er att ringa in om ni vill vinna mina favoritvinster. Numret är 099 315 80. Det finns bland annat en resa till New York, Lanzarote, en tv, mat, inredning. Massa fina vinster. Och vinstvärdet är 85 000 kronor. Och nu är det bara en minut kvar. Så sätt igång och ring om du har en lott och en telefon. 099 315 80 är telefonnumret. Nu så kan ni vinna upp till 100 000 kronor om ni skulle få bingo på 4 rader. Det är dags för treans bingo. Kolla här. I spel 3 kan du vinna från 100 kronor ända upp till 100 000 kronor. Du spelar på alla 3 spelbrickorna vid varje nummerutrop. Ett nummer kan finnas med på flera brickor, men det kan också hända att numret inte finns med alls. Får du bingo på en rad ger det 100 kronor. 2 rader 250 kronor. 3 rader 5000 kronor. Och 4 rader ger 100 000 kronor. Gustav, 49. 49. Olof, 61. 61. Du har förstått hur det här funkar, va? Ja, jag är lite förvirrad, men det brukar vara så, det är ingen fara. Det är normalt läge. Ja. Niklas, 33. 33. Ibland så har man inte något.
någon av siffrorna. Ibland så har man flera. Aha. Du kan få bingo på flera rader nu. Så det här är lite så här IQ-test samtidigt som man spelar bingo. Alltså. Precis, men du har ju studerat på Chalmers. Just så det här går bra. Bertil 5, en enkel femma. Det här är ju en no-brainer för dig. Ja, man skulle ju tycka det, men jag är nog den mest otekniska ingenjör som finns. Men vi går inte in på det nu. Gustav, 58, femma, åtta. Och det är bara vågrätt som gäller här nu med, eller? Jajamän, Olof, 66, sexa, sexa. Det är bara vågrätta rader. Bingolotto gillar inte lodrätt alltså? Nej, okej. Okay. Man kan tycka det nu. Mm. Vi jobbar vågrätt. Gustav, 50, femma, nolla. Ivar, 22, tvåa, tvåa. Niklas, 44, 44. Här så ser vi då Anita som är miljonär. Ivar, 24, 24. Olof, 63, 63. Det ser ju så där ut spridda för dig, skurar, faktiskt. Faktiskt. Gustav, 53, 53. Men mycket kan fortfarande hända, vet du. Ja, jag tror förhålla mig till musiken faktiskt. Det är professionell bingospelare är ingenting jag inte satsar på. Ivar, 16. 1 av 6. Bertil, 4. En enkel 4. Man kan inte fuska i det här så bra, va? Det är lite svårt. Nej, det kan du ju faktiskt inte. Får ni bingo så ska ni ringa 099 400 32 32. Bertil, 10. 1 0. Olof, 74. 7 av 4. Ladda på nu, Martin. Ja. Olof, 73, 7 av 3. Niklas, 41, 4 av 1. Ivar, 27, 2, 7. Där blev det bingo. I studion alltså. Olof, 65, 6, 5. Niklas, 36, 3, 6. Gustav, 46, 4, 6. Ivar, 28, 2, 8. Bertil, 2, en enkel 2. Där så blev det bingo. Och är du en av de 14 511 som har fått bingo på en eller flera rader, ring 099 400 32 32. Två luckor har vi kvar och bakom en av luckorna så finns färgfemman. Så sätt igång och ring 099 400 32 32 om du har fått bingo.
Men är det så att du tillhör de som inte har fått bingo under kvällen så behöver du inte vara orolig. Du har fortfarande chansen att bli rik. Du kan vinna pengar i vår jackpot. Mm. Förra veckan så stannade jackpoten på över 233 000 kronor. Vad den kommer landa på ikväll, det vet vi inte. Men mycket pengar kommer det bli, för den kommer sätta igång. Ja, den är redan satt igång och stiga. Och vad du gör för pengarna, det är ju helt upp till dig. Men jag tänkte bara säga att för 233 000 kronor så skulle du kunna lösa in mer än 2200 biobiljetter. Eller så kan du checka in på Alrika Grand Hotel i Stockholm i 3 månader. Kan ju tyckas vara lite onödigt, men du får ju göra precis vad du vill. Men vill du ha chans på jackpoten så ska du ringa 099 315 45 om du inte har fått bingo. Det finns pengar bakom alla luckor här, och någonstans så finns ju summan som vår jackpot kommer stanna på ikväll. Så ring 099 315 45 om du inte har fått bingo. I början av 2000-talet så medverkade han i tv-talangprogrammet Popstars. Och det var faktiskt där som Alexander Bard fick upp ögonen för honom. Och sedan dess så har han varit popstjärna både i Sverige och i Europa. Och nu är han tillbaka på vår scen, Martin Rolinski. What we are, what we are, with the golden rays of summer rain. Inside, high beyond the molten sky, I swear that we won't be denied. Let us find a hidden path, we can find our secret room, far from all the hollow laugh that echoes only doom and gloom. Who's a fool is what they're saying, it's all a masquerade. Så bra, så bra. Nu så ska vi kolla lite på vår jackpot. Och vill ni fylla på er plånbok rejält ikväll så ska du ringa 099 315 45.
Den är uppe i över 241 000 kronor. De här kan bli dina om du inte har fått bingo. Och då kan du ringa 099 315 45. Nu så kommer 27 stycken av er med lott att få chansen att vinna ett presentkort värt 5 000 kronor. Och för de här pengarna så kan du köpa grejer som du kan använda dig av om du ska fixa till det där hemma. Så kolla på era lotter och kolla på ett lottnummer. Det första lottnumret, det är 42 026. Det andra lottnumret är 38 026. Och det sista lottnumret är 28 311. Är du en av de 27 så säger jag grattis till dig. Hejsan, vem pratar jag med? Ja, det är Åke Nilsson i Dalarna. Hejsan Åke. Hej, hej. Hej, hej. Hur står det till med Åke idag? Oh, det är väl bra nu när jag har kommit till dig. Ja, är det första gången du kommer fram? Jajamän. Ja, man måste ju kolla nu. Det var en tidigare kväll som hade kommit fram för två veckor sedan. Det är inte klokt. Han kom ett halvmil härifrån bara. Vad sa du? Jo, han bodde nästan bredvid mig här. Men nu har han flyttat till Stockholm. Vadå? Känner ni varann? Nej, ja, jag känner han. Men nu är det 30 mil mellan oss. Så. Ja. Ja. Gud, vad konstigt. Vad roligt. Jajamän. Vi har två luckor kvar här. Ja. Ett och fyra. Och en av dem blir din. Vilken vill du ha? Vi tar ettan. Ettan. Du får spela på färgfemman. Roligt, va? Det var toppen. Ja. Det var det. Ja, du vet hur den går till, eller? Ja, jajamän. Då kör vi igång. Vilken siffra vill du ha? Börja med ett då. Ett igen. Mm. Där har vi mat för 5 000 kronor. Ja. Och du får fortsätta. Då har vi nummer två. Nummer två. Där har vi resor för 5 000. Vi får ut och resa också. Ja, tack. Vad tar vi nu då? Då har vi nummer sju. Nummer sju. Oj, vad hände där? Jag vet inte, jag hör dig i alla fall. Ja, det är bra. Där. Där hade vi mat för 50 000 och ja, du blev tjock där. Ja, det var det. Ja, vi vänder tillbaka den. Men du vinner mat för 5 000 och du får resa för 5 000. Ja. Grattis! Tack så mycket, du. Ha det bra. Tack, hej, hej. Hej då. Hej, hej. Men vänta, innan vi snurrar på den här. Vänta, hör du som snurrar där bakom? Det är någon som vill snurra emot mig här. Jag vill nämligen... Vi måste ju kolla vad miljonen är någon fan. Vad ska vi ta? Där... Där hade vi miljonen. Vi måste ju redovisa den. Där är vi tillbaka. Så, nu kan vi börja snurra. Hörru. Tack. Hej och välkommen till Bingo Lotto. Vem är du då? Hej, jag heter Anna-Lena Elfsberg. Hejsan Anna-Lena. Var ringer du ifrån? Jag ringer från Mockfjärd. Det ligger inte så långt ifrån Dalarna där du nyss var. Jaså. Vadå, känner du dem som jag har pratat med tidigare kväll också, eller? Nej, jag såg bara att det var från Järna som var alldeles för mig här. Ja, precis. Vi har en lucka kvar till dig, nummer fyra. Ja. Ska vi ta och vända på den? Gör det. Det är spännande. Ja, du vinner. Gör du själv 15 000 kronor. Det här är verktyg och grejer du kan använda av om du ska fixa till det hemma. Det kan behövas ibland. Ja, är du lite händig? Ja, det finns väl någon annan som är om inte annat. Ja, men då så. Vad bra, hörru. Tack så mycket. Tack så mycket för att du ringde. Ha en fortsatt trevlig kväll. Ja, detsamma. Hej då. Hej då. Vi ska kolla till jackpotten nu. Och den snurrar ju på som tusan och är snart upp i 250 000 kronor. Och har du inte fått bingo ikväll och vill vinna pengar så ska du ringa 099 315 45. Det finns pengar bakom alla luckor så oavsett vad du väljer så kommer du fylla på plånboken. Men har du riktig tur så kanske du vinner vår jackpot. Som, ja, det kommer stiga och det kommer bli massa mer pengar här. Och nu kan jag säga att det bara en minut kvar att ringa så passa på. 099 315 45. Hej, vem pratar jag med? Sandra Andersson. Hejsan Sandra. Hej. Var ringer du ifrån? Skene.
Och vart ligger Skene? Det ligger några mil utanför Borås. Jaha! Du vet vad du har vunnit, va? Ja, hemskt gärna. Ja, du har vunnit min vinstmix. Va? Ja. 85 000 kronor i det här paketet värt. Ja, jättegött. Du kommer få åka till Lanzarote, till New York. Du har vunnit en TV, 100 Sverigelotter, mat och inredning och mycket mer. Ja, det låter ju helt perfekt. Vilken vinst är du gladast för, Sandra? Resa hade inte varit fel faktiskt. Nej. Den är jag nog mest nöjd med. Har du varit i New York eller på Lanzarote? Nej, jag har faktiskt inte. Lanzarote har ju inte jag varit på, men det ska vara jättefint. Men New York kan jag säga är underbart. Du kommer också kul, va? Ja. Grattis, Sandra. Tack så mycket. Hej då. Hej då. Nu så ska vi se om det blir Eva eller Bengt-Arne. Nej, vi ska inte alls gå dit än. Jag gjorde fel. Fy. Vi ska säga så här, att förra veckan så vann Katarina och Lukas en varsin resa till Gran Canaria. Grattis till er. Och ikväll så kommer någon att vinna en resa värd 30 000 kronor. Kolla på era slutsiffror. Är de? 9? 2 eller 8? Så ska du ringa 099 315 70. För gör du det så har du chansen att vinna en resa till Thailand värd 30 000 kronor. En vinnare kommer alltså att få njuta av solen, maten och baden i svenskarnas semesterparadis. Så har du rätt slutsiffra, ring 099 315 70. Nu däremot, jag gick lite händelserna i förväg. Jag är så sugen på att göra detta. Men vi säger så här, nu ska vi se om det blir Eva eller Bengt-Arne som vinner en bil ikväll. Det är dags för bilduellen. Hejsan. Hejsan. Jag vill ju bara sätta igång och spela det här. Det här är ju så spännande spel. Välkomna hit. Tack. Tack. Vi ska ju då spela bilduellen. Och framför er så har ni 11 stycken kort. Och på de här korten så finns det massa kontanter. Men på ett kort så finns det en bil. Och ikväll så är det en Volkswagen CC värd över 390 000 kronor. Mm. Och ni kommer att ta vartannat kort fram tills någon av er hittar bilen. Och då är spelet slut. Och lotterna faller sig så att det är du, Eva, som får börja. Okej. Vilket kort vill du ha? 10. Varsågod. Oj, ja, yes. Alltså, det var ju en liten detalj som jag inte nämnde där i början. Det är så att det fanns ju en nit här också. Och det innebär att jag tar tillbaka allting som ni hittills har vunnit. Ni ramlar ner på noll. Men ni får fortsätta spela. Och nu hade ni ju ingenting. Så att vi lägger den där. Och nu är det bara vinster här. Pengar och en bil. Och Bengt-Arne, det är din tur. Nej, jo. Jo. Där har vi pengar. Och det är 40 000 du börjar med. Eva? Vad tar vi nu då? 11. Där har vi pengar också. Och du börjar med 15 000. Bengt-Arne, du har 40. Vad tar vi nu? Nummer 7. Nummer 7. Där har vi pengar. 20 000. 60 000 är du uppe i. Eva, du har 15. Vilken siffra vill du ha? Va? Femman, okej. Det är någon som säger, femman. Ta femman. Pengar. 15 000. Du har 30 000 nu, Eva. Bengt-Arne, din tur. Vad vill du ha? Nummer 3. Nummer 3. Pengar, 35 000. 95 000 är du uppe i. Det är bra, va? Det är bra. Du har 30, Eva. Vad tar vi? 8 tror jag vi tar. Och där har vi bilen!
Eva, 30 000 och en bil. Bengt-Arne, det blev ändå 95 000. Ja, det är bra. Det är bra. Grattis till dig. Ja, det är en halv bil, precis. Tack. Eva, jag tycker att vi tar och tittar på den nya bilen, va? Ja. Den har vi här. En CC värd över 390 000. Ska du sätta dig, mamma? Ja, du har spelat åt din mamma, va? Ja. Ni får lugna er lite. Men vi ska kolla lite på den. Men jag säger grattis. Ni vill hoppa in. Gör det. Grattis. Varsågod, mor. Ja. In och sätt dig. Det är någon som ringer här, hör jag genom applåderna. Vem är det jag pratar med då? David Fredriksson. Hej David. Hej. Var ringer du ifrån? Olsfors. Jaså du. Hur mår du då? Jag mår bra. Du gör det? Vad har du gjort idag? Jag har varit och hälsat på min tjej i Nässjö. Jaha, har ni haft det mysigt? Ja, trevligt. Ja, va. Vi ska inte gå in mer på det. Vi ska fokusera på att vi har en jackpot här som har stannat på 264 250 kronor. Jajamän. Den kan ju bli din om du väljer rätt siffra här. Ja. Vilken siffra vill du ha? Nummer 10. Nummer 10. Det blir 50 000. Ja. Ja. Tack så mycket. Stort grattis till de pengarna. Tack du. Gratulerar. Igen. Tack. Hej då. Ja. Hej. Nu så kommer två stycken av er med lott att vinna en valfri resa för 30 000 kronor. Ni kan alltså åka vart ni vill för de här pengarna. Ni bestämmer såklart helt själva. Och jag har ju tjatat om New York tidigare och jag gör det en gång till. Hade jag vunnit så hade jag nog dragit dit i en fantastisk stad. Men du reser ju precis vart du vill. Kolla på din lott, kolla på ditt serie- och lottnummer. Har du? Jag säger, har du? 4 582, 10 611 eller 4 587, 54 727. Jag säger grattis. Nästa vecka kommer Marie att låta ut en resa till Barbados. Ny hemelektronik och platser till miljonspelet. I bilduellen står en Volkswagen Passat Alltrack på spel och någon kommer att få öppna luckor i färgfemman där det finns chans på 1 miljon kronor. I de tre bingospelen finns det köksdesign, hemelektronik och massor av resor. Dessutom kontanter upp till 100 000, en plats i bilduellen och Volkswagen Polo värd över 170 000 kronor. Missa aldrig Bingolotto. Martin, du har ju barn. Svar ja, två små flickor. Har du fått någon första present idag? Jag fick en liten puss av Isabella. Åh. Så, ja, det är bättre present och så kan man inte få. Nej. Hur gammal är hon då? Hon fyller 4 väldigt snart. Okej, hur gammal är den andra? Hon fyller 2 i februari. Åh. Så hon försökte en puss men det var mer en blöt mun. Ja. Men det var ännu, det kan också ju också vara härligt. Ja. Man får vara tacksam för det lilla. Ja. Tack snälla för att du har varit här Tack idag. Själv. Jag måste kolla också innan vi drar iväg. Vad gör du i vinter? Vad jag gör i vinter? Ska säga. Nu ska jag släppa en singel. Och sen släpper jag en EP med 3 låtar. Så har jag fått göra reklam för det. Tack ja, så mycket. Ja, men det är klart du ska ta tillfället i akt. Och sen så ska jag ut och spela med dem. Och sen så ska jag åka på en skidsemester. Mysigt, vilken vinter. Det är en bra vinter. Ja, tack snälla än en gång. Tack själv. Och det är så här att det är slut för ikväll. Men jag måste säga att ni som vill vinna en resa till Thailand, ni har fortfarande chansen. Har du någon av följande slutsiffror? 9, 2 eller 8. Ring 099 315 70. Resan är värd 30 000 kronor. Nu säger jag tack snälla för ikväll. Tack publiken som har varit här. Tack Martin. Tack till alla ni som har tittat. Vi ses nästa vecka. Då kommer Tommy Nilsson hit och sjunger för oss. Och vi har massa fina vinster. Missa aldrig Bingolotto. Puss och kram och grattis pappa. Hej då!
tack för att du spelar för Sverige. Tillsammans ser vi till att alla kan få vara med i vårt unika föreningsliv. Bingolotto presenterades av Volkswagen personbilar, Fritidsresor, Blue Village familjehotell vid stranden, lekmer.se, leksaker, barnkläder, baby- och barnprodukter på nätet, och Önskefoto, fotoböcker på nätet.